Varmt välkomna in till vår nya show. Vår nya show som heter Rebecca och Emily Take LA! Yay! För sist jag var här i LA, då hälsade jag på dig. Vi gjorde badrumsskåpet och ni efterfrågade och gillade verkligen att vi åkte runt på massa ställen. Vi testade grejer, vi gjorde behandlingar och därför så har vi lyssnat på er. Ja, för vilka är vi att säga nej till er? Så nu har vi gjort vår egen show där vi kommer här i LA maxa det vi gjorde i det avsnittet och testa så mycket grejer som ni ska få hänga med på. Vi kommer äta massa saker, vi kommer testa massa behandlingar och också en hel del äventyr. Ja, som vi kanske inte normalt sett skulle göra. Nej, vi kommer utsätta oss för väldigt mycket olika roliga och speciella grejer kan man säga. Och allt för era skull såklart. Jag hoppas verkligen att ni kommer tycka att den här showen är rolig. Det kommer flera avsnitt och jag tycker att vi börjar med första avsnittet och vår första destination. Ja, nu kör vi helt enkelt. Och we're starting off with a bang som man säger i LA. I dagens avsnitt ska vi nämligen testa de mest trendiga skönhetsbehandlingarna. Alltså jag är så peppad. Vi står utanför ett ställe nu där vi ska göra stamceller och laxsperma. Alltså jag ska få laxsperma i ansiktet. Det här är alltså två grejer som har blivit så sjukt stora i USA och jag har varit så peppad. Ni som har sett avsnitt förut vet ju just det här med stamceller jag var så pepp på. Men laxsperman, alltså den är så viral nu. Jag vet. Det är det enda folk pratar om här, Ja. så det ska vi testa. Men du Emily, det är ju inte bara det. Nej. Vi ska gå in i en kyl, vi ska frysa så mycket och jag är livrädd för jag hatar att frysa. Men det här ska ju tydligen vara det bästa. Och sen, vad är det mer vi ska göra? Herregud, jag har glömt för att det är så mycket grejer. Vi ska lägga oss i en sån här oxygen-grej. Alltså har ni hört talas om det? Det är liksom en chamber som man går in i. Och jag tänker att man kanske kan slås av någon slags klaustrofobi. Ja, det är jag rädd för. Men det ska ju också vara så bra. Och jag ska ju då ta en spruta som sägs pausa åldrande. Alltså du kommer bli så här 20 år igen. Ja, jag tror det. Ja. Välkomna till vår show. Nu kör vi! Yes! Nu ska jag tvätta mitt ansikte. Jag har lite primer i ansiktet så det vill vi inte ha när vi gör... Det vad är det här en tvål eller? För det jag ska göra är... Det börjar ju med en microneedling. Så att det är det som är det första och då kan man ju inte ha smink när man gör det. Men nu ska jag först och främst sätta mig i bedövning. För att det kan göra lite ont. Så då ska man på en sån här bedövningssalva. Sitta med den en liten stund och sen gör man själva behandlingen. All right. Då så tjejer. Nu. Jag känner... Det är någonting på gång. Vet du vad jag tycker skillnaden är när jag har gjort grejer här versus i Sverige? Nej. Det är att här är ett sterilt rum. Ja. I Sverige får man någon Gosigt. Alltså så är det verkligen. Och man får så massage innan. Alltså det är en hel grej. Här är det så pang på, mer på en brits. Alltså det här är vidrigt. Jag vet. Do you know what Trajuran is? What? Do you know what the product we're using is about? Like, you know, what... No, please tell us. Sorry, I know. Det luktar ju så mycket alkohol när man gör det. Alright, so for this treatment, we're going to be using a product called Trajuran. It's a skin booster, and it's derived from salmon DNA, which is very similar to human DNA. The research shows that it produces collagen, treats acne scarring, rejuvenates the skin, as well as hydrates it. Ser ut som en liten kondom typ eller? Nej, det är en spruta. Du skrattar åt mig. Men, jag bara, du ser ut som det. Du låg och bet dig som att du var nervös. Ja. We're going to be using with the microneedling treatment. Är du nervös? Men jag tycker inte det är trevligt Nej. liksom. Ready? Ja, Emily har du gjort microneedling innan? Jag har absolut gjort det innan. Ja, Och jag gillar det verkligen. Gillar du det? Is it? Alltså jag It's okay. älskar effekten. Thank you, perfect. Max is going to Okay, amazing. Jag älskar effekten av microneedling. Vet du, det blir faktiskt väldigt fint. Jag kommer ihåg att jag fick väldigt så att det blir tajtare och glowigare. Exakt. Så de lägger ju på en vätska och sen är det små nålar som penetrerar ner, som trycker ner den här vätskan i huden. Det är tur att man har bedövning. Ja, för att det kan ju göra ont. Sen kan de ju välja vilket djup de vill gå på. Om man vill ha väldigt ytligt eller väldigt djupt, beroende på vad man ska, om det är R eller bara glow och så vidare. Ja, man är ju utbildad. Ja, gud, alltså verkligen hudterapeut. Ja. Okej, nu sover jag lite. Ja, du sover lite. Man har ju inte fått någon kaffe av crewet liksom. Helt slut. Alltså crewet har ju inte gjort sitt Nej, jobb. alltså
Vi måste ju ha nytt crew. Nej, skojar. Nej, de är otroliga. Skojar. Alltså vi skojar bara. Laxsperman ska hela vägen in. You feel this area? Nej, det var bara en ljudeffekt. Det är ju så jävla... Alltså jag hatar saker som gör ont. Jag alltså, med. Speciellt ansiktet. ibland när jag går till min hudterapeut och jag så, kan vi bara köra massagen idag? Hon bara, men gud, du kommer aldrig få något resultat. Jag bara, Men gud, nej men alltså, jag vill bara ha det mysigt. Men man gillar ju resultat. det är det. Vill man vara fin får man lida pin. Ja. Känner du något speciellt där med laxsperman? Ja, jag känner att det är... Det är föryngrande. Did you put the actual like serum on Yeah. too? Yeah, I'm applying the serum as I'm microneedling. Oh, cool. Alltså jag har sett stars, alltså Hollywood stars göra sånt här. Jag har inte sett någon, jag tror absolut inte det finns i Sverige än. Men jag har ju såklart sett hela Kardashian-svängen. Men vet ni vad jag också har sett? Att man kan injicera det i en spruta. Så typ injicera det i huden så, eller på halsen och sådär. Och att det ska ha en så utslätande effekt av huden. Alltså det här gör så ont så att jag tror inte att ni förstår. Skillnaden mellan det här och stamceller. Åh nej. Are you sure you're gonna do it on top of my lip like that? I know. It's gonna hurt. Are you sure? I'm so scared. Let's just do one, two. It's okay, I can push through. I'm a cool girl. Almost done. Eller? Hon bara, gud vilken vekling. Vet du vad jag undrar? Kan de göra det här på hela kroppen? Det hade kostat multum. Multum. Ja. Vad kostar den här behandlingen nu nu igen? igen? Skulle fortsätta ner här. Men jag tror att det här kostar 7-8 tusen Ja. för en behandling. Så då blev det 16 000 för idag. Ja. Och det tar typ så en timme kanske? I Totalt. ett sterilt rum. Ja. 3 minuter för 8 000. Vad blir det i minuten peng? Alltså väl investerade. How often do you need to do this to get like maximum result? Yeah, we do recommend with any skin booster treatments. We do recommend series of 3 or 4, Okay. 5 to 6 weeks apart. Nu är det min tur. Nu ska du göra en liten grej i ditt ansikte. Nu ska ju jag då göra microneedling med stamceller. Och här är det ju riktiga stamceller. Börjar min sperma flagna eller? Det känns, Vet du, det är riktigt obehagligt. alltså det Du känns är så helt konstigt. vit. Nej. Jo, flagig vit. Åh herregud. Alltså, och bara runt mun. Nej, men. So for you, I'm gonna use half of the product during the treatment. Okej. And the other half I'm gonna give you to take home with you. Oh. Yeah, this is how excellent. I'm jealous. Det finns liksom en sida som Jenny Hammar tipsade om när jag var hemma hos henne. För hon hade en sån kräm i kylen. Där man kan beställa då en kräm som har exosomer i sig. Och då fanns den där vätskan också. Då ringde man till det här stället. Fick en länk som funkade i 30 minuter. Och så kunde man beställa hem det här. Gud, that Och sounds då, so kommer fishy. och då kommer de i kylväskor och så. Nej. Och det var då hon sa att man kunde gå och göra en microneedling. Och sen kan man beställa den där vätskan och lägga på det. Vad efter. kostar den? Alltså vätskan tror jag kostade 8 000. Typ. Jaha, Alltså på den men då är det ju sidan. billigare att gå och göra. Ja, eller kostade den... Nej men det kanske kostade... Jag ska kolla upp det. För jag Den tänker, kanske kostade 4 då. men då måste man ju ändå För gå och göra krämen. microneedling. Ja, för krämen kostade 2000. Jag tänker att det är bäst att gå på liksom ett ställe som vi är på nu och Ja. göra den här behandlingen. Men att man köper krämen och underhåller den. Exakt, det tänker jag med. Ja. It comes from extracellular vesicles of human or pig cells. Stem cells. Oh. Yeah. So you don't know if you get pig or if you get a human. Well, I saw someone do it on the neck. Can you do that that's too? okay. That's okay. Neck, yeah, yes. Is it better to do it with a needle than do it with microneedling? Injection. So Yeah. I don't know. I personally would choose microneedling over injection Okay. unless it's skin weave and it's being injected for overall dryness. Okej. Alltså verkligen, alltså nu. Oh, thank you so much. 3 stycken behandlingar med exosomer i hårbotten. Då tar man alltså en spruta i hårbotten. Och det här är 3 behandlingar så det blir så mycket tjockare. Då Emelie har jag... alltså vad är det här? Men alltså jag Och blev hon bara röd. tvätta inte bort det Nej. på så här flera timmar. Ska jag gå runt så här nu då? Jag blev ju röd istället. Ja. Men så här brukar jag se ut efter en Men microneedling. vad är bäst? Röd. Eller så, alltså verkligen. Men alltså...
Ja, det där får ju tvättas bort sen. Men vad tycker du då? Alltså jag vet inte. Nej, man vet ju inte än. Nej. Men jag är så intresserad av det här. Alltså jag med handskarna Jag är typ för att lite jag stod och klappade så mig själv. avundsjuk att du har fått med dig lite hem och ska så här fortsätta behandlingen. Men alltså jag tror att det här är en så jäkla bra grej. Tror du? Ja, och nu vill ju inte jag gå och göra en microneedling hemma med bara fukt. Nej, du slösar tid på det. Alltså slös. Jag måste ha mer såna här stamceller. Att jag inte heller vet om det är en människa eller gris. Nej, hon bara, Du det vet kan ju att det är vara en en lax gris, i alla det fall. kan vara... Ja. Nu har vi gjort det här. Ja. Nu kan vi det här. Nu blir det nya behandlingar. Emily, nu har vi typ 5 minuter tills vi ska till nästa grej. Så jag känner att jag måste hinna byta om. Typ, jag vill gärna fräscha till mig lite också innan vi drar dit. Vilken tid var det vi skulle vara? Var det nu om 5 minuter eller? Vad gör du? Alltså jag får ingen kontakt med dig. Jag håller på att sälja lite grejer här på Tradera. Okej. Jag rensade ju stort innan jag åkte. Nu är det perfekt tid i Sverige och jag måste ut med mina annonser. Vad ska du sälja för någonting? Allt. Alltså jag har rensat så mycket. Åh, Gud, jag älskar jag har rensa. rensat på kontoret bland liksom, du vet jag har så mycket locktänger och platthänger och sånt som jag inte använder. Kan man sälja det på Tradera? Du kan sälja allt. Alltså parfymer, du kan sälja necessärer, kläder, inredning, motorcyklar. Men du kan sälja allt. Men gud, du vet vad, nu när du säger det. Alltså för jag har ju pratat om att jag vill göra kläder igen. Jag hade ju ett klädesmärke för 100 år sedan. Och nu har så många av mina följare sagt att det ligger ute massa Rebecca Stella-klänningar från liksom back in the days på Gud, så det Tradera. kan man också köpa. Ja! Men jag tycker det är så bra för du vet nu när det har varit så här tråkiga januari, man har liksom rensat ut Och hemma. vet du vad, också så här januari, alltså det är ju den fattigaste månaden. Ja, och här kan man nu tjäna extra pengar på sånt som har legat hemma som man ändå inte har liksom, man behöver inte Ingen det där användning längre. för. Nej, Så det blir bra. både skönt och man tjänar extra pengar. Okej. Så jag ska lägga ut de här annonserna och det är så enkelt. Du vet hur enkelt det här är va? Har du testat? Nej men alltså jag ska hoppa på det här nu. För du lägger ju bara in, du tar en bild, lägger in det, du kan göra det i telefonen. Wow. Bara sätter ett pris, vad du vill börja ifrån. Och sen så börjar folk bara buda på den. Och sen så bara skickar du iväg den enkelt. Okej. De sköter liksom allting. Okej, då är det jag som åker hem och rensar. Det är ska du vi som gör det. cancella hela dagen här? Nu åker vi hem, rensar Ja, och alltså bara jag säljer älskar att rensa. på Tradera. Så vi kan göra ännu mer behandlingar. Så Gud vad kul. och äta ännu mer mat. Men gud, det här är jättebra. Nu kör vi. Nu säljer vi hela Ja. hemmet bara. Ja. Nu Emily står vi utanför Oxygen Well. Och vad är då Nej, men det? det här är ju som små, vad säger man? Chambers. Ja, vad heter det på svenska? Alltså en tub typ. ja, som man Eller? kryper in i och har En gasmask. på sig. Ja. Alltså jag är så rädd för jag har ju hört att det händer, alltså det blir tryck. Mina öron är så känsliga. Men det ska ju vara super för kroppen. Alltså kroppen ska återhämta sig snabbare, det ska ha massa glow-effekter på huden och så vidare. Jag är rädd för att få klaustrofobi in i de här för att de stänger ju till och man kan inte öppna den själv. Alltså det tror jag är det som händer oftast för dem. Att folk är så, släpp ut mer av den här. Alltså jag tänker nästan att jag kanske måste testa att gå in först och gå ut och bara så här få känna på det. Så att Vi du får inte se blir hur det rädd. går. Ja. Häng med oss. Nu kör vi. I feel like we're about to board a flight. And that's exactly what it feels like. It Yeah. feels like a flight. So when I'm pressurizing you at the beginning, it's going to feel like you're ascending in an airplane. Oh, And wow. at the end, when I depressurize you, it's going to feel like you're descending. So it's going to have the same effect on your ears. Du vet, jag är så känslig öron. Ja! And if you're not able to clear by the 8th time, let me know. I'll give you a walkie-talkie and I'll show you how to use that too. Okay, But cool. just- Alltså klaustron, helt fine. Men du vet mina öron. Är du rädd? Men Så öronbarn. jag är det. Är du det? Ja. We also have Netflix. If you want to watch Netflix, we put the little tablet on the outside on the windows. Oh. And then you take the speaker on the inside. And you pick out what you want before you go in. And then you can just kick back, relax, and watch a show. Or a Wow. movie, whatever. Wow. No wow, kids feels like vacation. It's like a spa for you. Can you walk us through the benefits of these things? Yeah, absolutely. Let me put this mask in. Hon bara ska hoppa in där. Yeah. So the benefits, there's really so many benefits that you could
have a phone book on them. The main thing it does is targets inflammation, and that's the root cause of most of our issues. Okej, så det hon har sagt nu då, bara för att summera det, är ju att folk som gör plastikoperationer eller andra operationer kommer ofta hit efteråt, lite innan och efteråt, för att snabba upp läkningen. Och hon säger också att om man har problem med att höra, eller hon har haft mycket artister, musicians, producenter som kommer hit för att de har fått lite så här loss of hearing, kommer hit, gör 10 sessions och sen kommer tillbaka till sin öronläkare och att man liksom ser en markant skillnad. Is it also good for what's called tinnitus? Yes, Yeah? absolutely. Jag tycker det är så sjukt vad det är egentligen, alltså hur det händer i kroppen. Och att den då ska läka mycket snabbare. Perfekt om man har gjort någonting, liksom ansiktsbehandling eller någonting och bara att läkningsprocessen So I'm går guessing bättre. even like let's say a peeling or something that's not like a surgery but it's still something invasive. Yes. You go in here and it heals a lot faster. Yes. How much does it cost? What's the price of this? So the sessions typically are for 90 minutes, $250. Man kan köpa ett 10-pack, då kostar det runt 19 000 svenska kronor. En session om man vill köpa styckvis kostar 2500 svenska kronor i runda slängen. Det är dyrt. Jag rundar upp till 10 bara. Det är väldigt dyrt, men om det nu är så att man får de extrema benefits som hon säger, då är det värt så det. kan det vara värt det om man har problem liksom. Exakt. All right. All right. I'm going to get you guys' blood pressure. I'll get yours real quick, Rebecca. Nu kollar hon vad Emily har för blodtryck för att make sure att det inte är högt. För att det som händer när man går in där är att blodtrycket höjs. Och hon vill vara säker på att det inte redan är högt, för då kan det inte vara bra. Gud, du vet att jag brukar ha problem med högt blodtryck. Är det sant? Alltså du är så... Jag har fick till och med alltid lågt blodtryck. jag fick till och med ha en sån här maskin på mig ett dygn för att de skulle kolla hur det var under dygnet. Men då kom de fram till att det var av stress. Så den gick ner så mycket. Men på dagen gick den upp så mycket. Och det måste ju också vara kaffeinintag kanske? Kan det? Jag vet inte om det är med trycket. Nej, okej. Tror du? Sorry. Should I take this off? That's okay. Okay. Nu är man ju så orolig. Låtsas hon bara att det är bra eller? Alltså du är så skeptisk till allt. Alltså här har ni skeptiker. Ja. Är det här på riktigt? Och jag bara går med på allt. Ja, det bara, Gud, det är så bra. 20 000 kronor, jättebra. Ja. Men alltså någon som har klaustro, det här går ju inte. Alltså du blir ju instängd. Verkligen. Alltså jag vet inte hur det kommer Alltså gå. det är knappt att jag har inte ens det och jag är rädd. Ja. De är ju väldigt fina. Hade du velat ha en hemma? Jag skulle precis säga. Alltså om hon säger att det är så jävla bra. Tänk att börja varje dag med så här 90 minuter. Eller avsluta dagen med det. How much is one of these? Right now they're running about, I believe it's 140. Okej, så 1,5 miljon ungefär. Oj. Och köpa en sån Hon har här. så många. There's also soft chambers. They have soft chambers that people buy and put in their homes. Oh, okej. At 43 years old, Paris Hilton looks incredible, and she credits her appearance to an array of different treatment modalities that she has in her own personal spa. This is a hyperbaric oxygen chamber which improves blood flow throughout the body, promoting the growth of collagen and new skin cells, resulting in visibly younger looking skin. Okej, så det här har man alltså i en liten korg här inne. Det finns det tuggummi för trycket. Ni vet när man flyger flygplan så rekommenderar de ju att man ska tugga tuggummi när de lyfter och landar för att det blir sån tryck. Och det är samma sak här inne. Sen så har man lite servetter om man behöver snyta lilla snoken, vatten och sen så en walkie-talkie. Och det är ju med walkie-talkien som vi pratar med henne. Och just det, och sen så finns det också en högtalare ifall att man vill kolla på typ Netflix. Är du nervös, Emily? Du ser livrädd ut. Men alltså du vet förut när jag flög, då fick jag, alltså då satt jag och storgrät upp och ner. Fick droppa smärtstillande i öronen, men det, så har det inte Men varit ta på flera år. tuggummi och börja exakt. direkt. Så den är just... You can do it. You can crawl in or you can get down on your bottom and scoop back, however you Yeah. want. Whatever's comfortable. Hallå, Det är lite cozy. Här är lilla filten. Okay, I'll Should I move. take it Alltså, off? det som är obehagligt är att det känns som ett sjukhus tycker jag. Men fy, vad ska jag göra nu? Alltså det är sjukhusblankets. Det är inte kul. Okay, we're ready to go? Ja, ready. Hejdå. Nu flyger vi. All right. Okay. Rebecca, I'll turn Thank on your you. R2 in just a second. All right. Should I do this? Yeah, you can go ahead and put it on. I'll turn it on in just a second. All right, you ready to roll? Yeah. Okay, enjoy.
Yay, finally! I'm good now. Everything okay? Yeah, it's okay now. But it really like hurt my ear. Oh, the pressure. Yeah, but now it's good. Were you able to? But it you did. weren't able to clear them? No, I have so hard doing that. Always like when I fly too. Oh, okay. Yeah, Yeah. but now it's good. Alright. Right. How's everything? Great. How's Emily? Hur är det med Emily? Is she okay? Emily, är du okej? Jag är okej nu. Åh, gjorde det ont? Hallå? Hallå! Gjorde det ont? Nej men alltså, du fattar inte. Nej. Alltså på slutet, alltså det bara spräckte. Alltså bara sprakade i öronen som ett litet fyrverkeri. Men du tror inte att du bara var rädd liksom att det skulle göra ont? Eller gjorde det ont? Alltså men jag vet ju hur det ont det gör på ett flyg. Ja. Och grejen var så här i uppgrejen, då var det mer så här det gör ont, försökte tugga, svälja, du vet så. Ja. Det var fine. Sen när vi skulle gå ner. Nej, alltså det bara sprakade. Alltså det var som ett fyrverkeri. Det bara... Alltså i öronen. Och då blev jag så stressad över att det var så. Nej, då tyckte jag hela tumman började snurra. Och jag var så, började känna så här, shit jag kommer svimma. Så jag tog upp den och var så, jag håller den. När jag känner att jag så... Jag bara, nej men så, gud! Ja! Och då var hon typ så, nu är det klart. Jag bara... Oh my god. Jag var livrädd. Men jag är bara, det okej nu? jag Alltså känner du att det gör ont nu? Nej, alltså spraka lite, men inte så. Alltså Okej. Oh my god. det här är ju inget för mig alltså. Nej. Det här är inget för någon som har ont i öron som mig. Men nu har du gjort det. And you did it girl, I'm so proud of you. Ja. Alltså jag tyckte det var så mysigt. Fruktansvärt. Ja, jag vilade. Jag vill ha så mycket där inne. Nej, alltså jag säger bara alla nålstick i världen jämfört mot det här. Va? Ja, gud ja. Åh herregud, du är galen. Alltså jag kan ta så mycket annan smärta än det här. Hur var det där då? För mig var det jobbigt. Alltså man ska inte göra det här om man är en öronperson som Nej. jag är. Nej, Så det känslig. spräckte i öronen, det var inget kul. Nej. Jag älskar det. Ja, alltså jag vill älska det. För jag tänker så här, gud vilken bra grej. Ja, sådana benefits. Jag får Men- träna öronen. Jag hade gärna gjort det här typ varje måndag. Om det inte vore för att det kostar så här 20 000 för 10 gånger. Jag vet. Det är helt sinnessjukt. Alltså det är som bra business. Så bra. Alltså vad kostar de här? Vad sa hon? 1,8 miljoner att Ja, köpa. exakt. Och sen så 20 000 för 10 gånger. Tänk hur många kunder hon har löpande. Ja, som kommer hit och gör de här grejerna. Du borde ju starta en sån här grej i Sverige. Tycker du? Ja, för det finns ju inte i Sverige. Nej. Och då hade vi verkligen behövt Visma ju. Och det här är ju ett samarbete tillsammans med Visma SPCS. Ja, och Visma är otrolig tjänst för företagare. De gör det lätt för dig att hantera bokföring, fakturering, redovisning och lönehantering. Allt det där tråkiga som man behöver hjälp med helt enkelt. Exakt. Och första året som kund hos Visma så får man också halva priset på deras tjänst. Och när man har det här så är det typ självgående. Så att du behöver verkligen inte lägga ner så mycket tid. Nej, och Visma är ju till för dig som vill bli företagare, som börjar smått. Alltså småföretagare. Perfekt om jag skulle vilja starta upp en sån här business. Exakt. Och jag har ju eget företag. Det är ju du med. Ja. Gud hur många år har jag haft det nu? Det är sedan jag flyttade till Stockholm. 10 år har jag haft eget företag. Och jag hade verkligen behövt Visma då. Ja. För jag hade ingen aning om hur jag skulle göra det här med att starta eget företag, hur man sköter alla grejer. Exakt. Och det är ju också väldigt viktigt att ha koll på de bitarna. Verkligen, så att man inte gör fel där. Och man vill ju vara den här kreativa personen som bara har nya idéer och inte låta allt det här med bokföring och lönehantering och allt vad det är ta upp sån plats. Nej exakt, och det är det jag tror kanske skrämmer många. Så det här känns verkligen som ett tecken för dig att äntligen starta det där företaget som du har drömt om. Så kan du lägga mer tid på att göra det du tycker är roligt. Med hjälp av Visma SPCS. Nu ska vi göra massa sjuka grejer. Det här ska bli... Jag är så spänd på den här grejen. Jag med. Ja. Men jag hatar ju att frysa. Det är min absolut värsta. Ja, jag står ju här redan och Ja, och jag har så värsta pälsen. Vi ska in i en iskall kyl. Ja. Och det ska ju vara det absolut bästa man kan göra. Plus, Det gör ju atleter, modeller, det här är liksom the shit. ja, och det är, du är atlet, Ja. jag är modell. Alltså verkligen. Men, och vet ni vad de säger? Att efter det så behöver man inget kaffe. Va? För att man får sån bara, kick? Endorfinerna bara sprutar. Men inte nog med det, vi ska göra mer grejer. Ja, vad ska vi göra då? Vi ska göra den här nya NAD+. NAD, säger man så? Ja. NAD, ja. NAD+. Det sägs ju då kunna pausa åldrandet.
Ja. Så Och det här är ju ska vi verkligen- injicera in i oss. Vi ska initiera Ja. det. Och det här är ju det som de alla Ja, stora det här är- kända Hollywood-personerna gör. Jag har läst att de har såna här grejer hemma. Så att de bara Ja. kan sätta sig och få det injicerat hemma. För att det här ska kunna göra sjuka saker. Kendall Jenner, Hailey Bieber, Jajamän, Justin allihopa. Bieber. Yes, Ja, yes, listan yes. kan göras lång. Kan så göras att säga. lång. Och sen är det någon till aktivitet som vi inte Vi riktigt håller vet. på att dividera. Ja, Ja. vi dividerar vad vi ska göra. Vi får se. Mm. Alltså de har ju hur mycket som helst. De har ju infrared sauna, cold plunge. Cold plunge. Det är Det nice. vill inte jag göra. Va? Jag älskar ju det. Men 3 kan inte minuter du göra brukar jag... det? Ja, jag Oh brukar my ju God, ligga du i... skämtar. 3 minuter, alltid. Vadå alltid? Vart gör du det? Alltså på landet, jag har gjort det på olika... Ja. Du är sjuk i huvudet. Alltså kallbad, isbad. Det är ju också, alltså endorfinerna bara kickar ju. Men först ska jag vara inne i minus 85 och sen ska jag ligga i kallbad. Ja. Nej, is. Du kommer helt blå när vi kommer härifrån. Och så har jag ingen jacka Du eller? får ta min. Ja, tack. Okej, vi kör. Ja. Let's go. Det här går inget bra. Nu ska jag liksom signa på här. Och jag visste inte... Nej! Har jag skrivit nu att jag är född 2025 eller att det är 2025? Och här är min fina signatur. Sen har jag... Nej. Sen har jag även råkat skriva på att det här är min parent. Det är jag som har signat där också. Så jag riktigt inte ska bli stämd tänkte jag säga. Det här gör man ju då för att man måste ju signa allt. Så att, för man kan ju stämma skiten ur folk i det här landet. Okej. Jag vill helst göra så här. själv. Ja. Men gud vad kul, ska man dricka det här på något sätt? Så du bara snoppar av den där. Oj. Väldigt fina grejer måste Alltså jag säga. jätte. Har du sett här det kan här man- som man sätter på örat? Nej. Vad är det? Någon slags akupunktur. Det här såg jag att Josefin Dahlberg köpte när hon var här. Det ska vara något nytt. Alltså köper hon det så känner man ju att hon har studerat. Att det är bra. Det här ska vara något. Men gud, sätter man på så Alltså, här jag många litar på punkter? Low back. Du kan ju göra vart du har ont. Stress, det är jag. Ja. Där uppe. Ja. Det är Vi får rätt. bara trycka lite. Ja. Stress, det är jag. Jag kan köra med min nagel. då, Omega för det. 3. Oj, vad Så har du lite trevligt. snacks. Jajamän. Drinks. Så här sitter man ju då och chillar. Och så får man dropp i armen. Och så kan man välja att köra NAD som en spruta bara snabbt. Eller så kan man köra i IV. Men då får man ju sitta här i så här 1,5 timme typ. Va? Ja, Sitter man jag så måste länge? fråga honom hur lång tid det tar. För olika dropp tar ju olika lång tid. Åh gud vad jobbigt. Jag tycker det är så spännande, jag vill fråga honom mer om, för jag har läst att många äter det som tillskott på något sätt också. Ja, men jag tror inte det är lika... Inte lika effektivt. Nej. Ska skjuta in det bara. Ja, Ja. det är det. Ja. Men i rumpan då, eller var tar man det? Det brukar ju vara där. Men kanske? Aha. Nej, nu hittar jag på. Vi får se vad det blir. Ja. Men gud, man kan köra sån där massagemaskin med den. Alltså sitter man där och kör lite massage på benen. Men gud vad obehagligt. Titta här. Här ligger sprutorna. Fy. Nu är jag så livrädd. Nej, alltså nu är jag... Alltså jag är... Alltså, jag är det- jättenervös faktiskt. Jag hatar att frysa verkligen. I'm very, very scared. So you have the protective gear. So while it is technically colder than a cold plunge, you have the protective gear, so it'll be less abrasive on the skin. So here we have the gloves. Wait, no robes, no nothing? Yes. So Oh, behind you thank there God. will be the robes there. Okay. So here are the gloves, and then these are the head for your ears support, and then long socks if you don't have any. And then on top of these gloves, you'll have these gloves. And then we highly recommend wearing the face mask because it's going to help you breathe and help protect your nose. Oh yeah. Oh yeah, Yeah, so the breathing is Because gonna your be breathing first. can actually stop when you walk Yes. in, right? Yeah, so we säger highly du? suggest start off with beginner, which is negative 140 Fahrenheit, negative 150 Fahrenheit, negative 166 Fahrenheit, and the coldest negative 175 Fahrenheit. Oh. But yeah, so you can do from 2 to 3.5 minutes. Okej. You guys can either do it together or separately. I feel like we need to support each other in there, right? Yeah. So how do we get out? We just open the door So if I'll we be there panic? in there, you guys, like helping you guys with the timer. So I'll be in here just to keep you guys safe, and then with the timer, and then once the timer is all set, that's when you guys can get out. But I can also open it too Yeah. as well. But we can't open it. You guys can too. Okay, if you want. good. Now, if it's like you're not stuck Yeah. in there, you're more than welcome Okay. to. If it's too cold, you can step outside. Yeah. you know. Which one are we gonna start Beginners. with? The beginner? Beginner? Yeah. And then you let me know. And do we have the robe on us in there? So yeah, you Yeah. can wear that in there Okay, as well. so then I don't need anything under. Yeah, exactly. I can So, just yeah, have a robe. Exactly. So Okay. you have that. Make sure you have the protective gear Yeah. and then the robe as well. So I'm so scared.
It's gonna be, it's not that bad, especially if you have like more support here. Yeah. And it's so you I can mean, do- I don't know about The support. Yeah. No, 2 to 3.5 minutes. We can start with 2 minutes. Okay. And if it's too cold, you're more than welcome to step outside. Åh herre. Men varför säger du att man kan sluta andas? Nej men för du vet att det blir så här när man Va? går in. Men du har du suttit bak på en motorcykel någon gång? Nej! Varför skulle jag ha gjort det? Har du gjort det? Heter det Alltså, inte jag antar bönpannan där bak? Nej men du vet, okej, när man åker i lite vind, du Ja. vet det blir så här, Ja. så Jag körde blir det. moppe när jag var liten. Men har du kört så fort då? Nej, jag gick väl Du 60. vet när det går så snabbt Ja, nej. och så bara så får man så här vind i ansiktet. Och Då så blir slutar ju- man andas typ. Ja, men vet du inte vad jag menar? Det har aldrig hänt. Typ som barn Har du när man aldrig åker åkt båt. ner För det är Kabbats, farligt typ? du vet. Är det? Ja men det är små barn. Alltså då kan ju vara andningen sluta. Alltså gud, det här tror jag. tog nya nivåer på liksom. Det här, det gör mig livrädd. Vad är det här? Pannband. Det där är till öronen. Varför har den så här som att det är... Ja men det är väl ett pannband då. Ja. Sluta köta. Men sätt på den där över dina öron. Ja, Ska jag på med de här strumporna nu? Ja, och jag är så rädd. Alltså jag vet du vad, jag ångrar mig lite grann nu. Ja men... Jag Så här är det, kolla jag det är så trodde här vi skulle öronflikar. Jag trodde vi skulle göra kryo för ansiktet. Det har jag gjort. Men det Jaha. här. Här ser man vad det är för... Vad säger man? Benefits. Okej, pain management, alltså om man har ont någonstans. Inflammation reducering, om man har, Psykisk recovery. om man har tränat för mycket. Och sen så boostar den metabolismen, säger man så på svenska? Ja. Och man kan gå ner i vikt. Och den kan vara bra för your skin health och också åldrande. Och så får man energi. Alltså jag är fucking livrädd. Det är så, jag tror att alltså, det är en ny nivå av kallt. Det kommer det vara. Men Men där du som lilla såhär band- kallbadar, varför är du rädd för Ja, det men här? jo, men kallbad det är 1 grad. Det här är minus 85. A few moments later. Alltså det här är... Under all kritik. Alltså bara så att ni vet, och vet du vad jag ska dra upp de här fy fan, det ser ut som jag är på sjukhus. upp högt som fan. Ja. Åh herregud. Jag kan säga så här, det här gör jag enbart för er som kollar på det här. För inte fan gör jag det för mig själv i alla fall. Nej, det känns inte Du, som att- alltså det kommer jag igen. våran vänskap har en kris. Är det så? Ja. Vadå, för att jag tog den Du andra tog roben? den där, alltså utan att ens så här, alltså, Överlevnad. det var liksom Jag tog den ingen varma tvekan. roben. Det är det. Ja. Jag vill Då bara vet säga man. att det här är svenska handskar. Får se hur de håller. Får vi se om de klarar 85 minus. Åh herregud, munskyddet. Alltså det är mest, alltså jag skiter i om jag fryser på kroppen, det gör mig Inte inget. jag. Men jag är livrädd för att andningen ska klara det här. Jag är rädd för allt. Tutti balutti. Den här ska hela vägen ner, såg du det? Vadå? Under hakan. Och så ska man trycka den över näsan. Nu hittar du på lite egna grejer nu. Alltså jag mår inte bra. Jag är lite yr. Undrar om det är någon som har svimmat där. Ja, fråga inte innan vi går in. Nej. Vi kan fråga efter Alltså om någon. jag är så rädd. Tur att du har fint hår i alla fall. Det var tur. Varför ni gör det här? Varför gör vi det? För tittarna. Ja, på grund av detta gör vi det. Vilken av dem gör du mest för? Ja du. Psykisk Ja. återhämtning. Yes? Ready? No? Ready as you'll ever be. Okay, I have a question. Yes. Has anyone backed out? Well, sometimes we'll have a more of a time limit and they step outside before it even finishes. Oh. Yeah, you're not, like I said, you're Like not they can't stuck in- handle it. Yeah, you're not stuck in there. You're more than welcome to leave outside if it's comfortable. Can I feel the air before I go Yeah, in? so it's like right now, you're gonna get a little glimpse of it. Oh no! Feel the- I can't Vet du vad jag är breathe. orolig över nu? Jag kan inte du andas. vet när man är så här i fjällen och det är jättekallt. Ja. Då får man inte ha Ja. produkter som är vattenbaserade för det fryser ju på huden. Och nu kände jag hur det frös Är det över hela mina ben. Kommer vi få frostskador Ja. nu? Alltså sminket och allt. I can't, like, I feel like I can't breathe. My shortness of breath. So it's good if you're gonna, with the mask, you'll be Aj. able to breathe. Oh my Varför god. svider det på And benen? if that's too much, you're more than welcome to step outside. Oh my god. Ni är väl vikingar? You're from Sweden, Vikings, come on! Alltså snälla, jag är blatte. If I could do it, my family's from Mexico, you guys could do it. Oh my god. Ready? Du får börja. Jag It's not vågar as inte. bad, you guys have to protect yourself. But I can already not breathe. So you're gonna be able to breathe. It might be a bit, but it'll be okay. Åh gud, jag är jätterädd. Alltså, jag är så rädd. Alright, we'll start soon. Alright, ladies.
Åh herregud! Nej, det blir så kallt, det blir så kallt. Oh my god! Åh fy fan. Det är lugnt, vi klarar det här. Together forever. Nej, det här klarar vi. Det var det. I mina öron. Nej, du håller bara på att tro det. Åh herregud, jag kan inte andas. Nej, jag skojar bara, jag kan andas. Det här går jättebra. Åh gud, det är svårt att andas. Nej då, nej. Jag håller så här. Herregud. Nej, det här går så bra. Vad menar du? Varför skriker du? Jag inte det. Men jag skriker inte till sådär. Alltså det blir bara kallare och kallare. Nej, vad är det med mitt hår? Nej, mitt hår är allt jag har. Vad är det med mitt hår? Skämtar du? Jag frys. Nej, jag ljuger. Nej! Kommer du gå av? Men snälla, fingrar dina. Ja, men det här klarar vi. Ja, alltså jag fryser ihjäl. Vad är värst? Kallbad eller? Sluta, jag kan inte andas, jag skrattar. Vad är värst? Är det här eller kallbad? Kallbad är värre. Är det? Ja. Men gud, då är det lätt som en plätt för dig. Det här är lätt. Är det det? Ja, inga problem. Ja, Fransan har ju fryst. Nej. Vad kommer hända när vi går ut? Nej. Alltså du har ju tårar i ögonen, gråter du? Är du rädd? Hur länge skulle vi köra? 2,5. 2 minuter! Jag bara 2 minuter! 2. Wow! Alltså, Nej, vi kan vara här 2,5. Vi kör 2,5! Vi kör 2,5. Nej, jag fick inte. Oj. Oh my god, honestly, that was so hennes cool. fransar, de frös. Alltså, De fy kanske inte gör fan. det nu. Alltså fy fan vad coola vi är. Wasn't that bad, right? No, it actually No, it wasn't. was okay. It was initially it was a little bit scary, but I feel like when we I could understood, do more. yeah. Yeah. Should we do 10 Even more harder. minutes? So you have the protective gear, so it makes it easier. So next, you guys are doing the sauna and the cold plunge. The cold plunge is optional. Oh, But thank that God. guys will give you a overview of how to start it. Yeah. But when you guys are all dressed up, you guys can keep the robes and the slippers, and then we'll escort you to the So we next just take off the the gloves. gear. Okay. Yeah. I feel very happy. Me Yeah. too! Is that the Good feeling? outfit. Yeah, it's a good Oh my endorphin. god. Wow. Thank you. Of course. Men jag känner, jag hade kunnat stått längre. Jag med. Inga problem. Alltså jag med. Ännu kallare. Alltså Inga du, problem. jag känner du dig glad? Alltså, jag känner känner att jag lite- överlever. Nej, alltså känner jag är lite så här kick. Endorfin. Ja, Men Alltså- har du aldrig gjort kallbad? aldrig i livet. Skulle aldrig göra det. Men du måste gå i. Nej. Men de räknar ju med dig. Nej. Är Va? du sjuk eller? Vadå? Det är ett litet dopp bara. Alltså jag skulle aldrig göra det. Varför? För att det är vidrigt. Men då kan Det vi är snacka galna endorfiner. människor som håller på med det där. Där kan vi snacka endorfiner. Alltså det spritter i hela kroppen. Ska jag testa? Nej, jag ska inte testa. Du Fuck ska that shit. testa. Alltså fy Du fan. måste. Alltså jag är så glad! Men du kommer vara ännu mer glad efter kallbad. Du fattar inte de Nej. endorfinerna. Det är otroligt. Det är som, Har du gjort det? ja, det är som att kroppen går på någonting. Alltså, vet du vad? Jag vill typ göra det igen. Alltså, Men du ska nu- göra kallbad så du kommer uppleva samma Nej, sak. det ska jag inte. Har du en kanin med dig idag? Ja. Är det din lyckokanin? Vilken tur att den fick vara med. Ja, det var därför vi klarade. Ja, den var här. Okej, nästa äventyr. Åh gud. Alltså fy fan. Alltså vet ni, jag känner, alltså Men nu jag, förstår jag varför folk gör det. jag kan ta över världen här och nu. Alltså ge mig ett uppdrag och jag kommer klara det. Men det har aldrig gått så snabbt. Ett uppdrag. Förutom Det är cold plunge. kallbadet. Förutom cold plunge. Hon ska göra det. Okej. Ska vi gå in? Ja, vad väntar vi på? Vad väntar vi på här nu då? Oh my god. Det är ju en riktig bastu. Åh jävlar, så här varm brukar de inte vara. Då ska vi se då. Hur kan du det här med Fahrenheit? Nej, gud absolut inte. Det är Men jag kan inte 100. Celsius heller. Det är 157 Fahrenheit. Men det är inte farligt. 60 det är ju som, alltså man har ju, hur varmt har man i en vanlig bastu? 80 kanske? Åh, det var 60 här. Kolla det är så gulligt, de har ju en box där så du kan ha din telefon här inne så kan du lägga den där inne som en kylbox. Här inne? Ja, så den inte blir varm. Det här är röda, vet du vad det står, alltså vad det är? Det här infraröda Nej, ljuset. vet du det? Ja men vad det gör med kroppen. Ja, det är Ja, antiinflammatoriskt. exakt. Ja. Så finns det ju olika ljus
Så det finns ju både rött, blått, grönt som olika grejer. Vad är bäst då? Men rött är väl det som är bäst för återhämtningen i kroppen. Sen tror jag typ att blått är för akne. Alltså att man kan få hjälp liksom med det. Grönt är för något. Men du, om man är bakfull och går in här, hur mår man efteråt då? Jag tror man mår toppen. Tror du Speciellt efter det där kallbadet. Alltså då är man nog tillbaka. Så tanken nu är ju att vi ska sitta här inne och svettas. Oj, nej men gud. Och sen så ska du gå in i cold plungen. Och du? Kallbad. Alltså jag kommer inte göra det. Men vad är det som gör att det är en grej du inte... Alltså det är bara kyla. Men bara? Ja, alltså men du kommer inte dö. Okej, jag ska känna på det. Men det kan man inte, alltså du vet, man måste bara känna på saker. Men jag kommer ju ändå känna med min tå innan kroppen kommer in. Jo, men man måste ha inställningen, jag går ner. Nej, jag kan inte. Pannbenet. Nej. Alltså vet du vad, jag är väldigt go i vanliga fall. Men när det kommer till det där. Jag tycker att det var stort att jag då tycker jag att du måste göra någon annan grej. Aha. Alltså du vet, då är det något annat du får utsätta dig för. Ja. Alltså, inte vi. Ja. Hallå? Oj, nu har vi fått något kul. Vad är det? Wow. Oj, jättemånga grejer. Åh gud, jag satt så jävla... Mitt hår. Okej. Vad är det här får ni bra för detox. Oj, aktivt kol. Men det är inte så vi kommer skita ner oss efter det här nu då. Men för jag har hört att det här kolet sätter igång magen som fan. Oj, vad spännande. Ja, det är väl en chansning vi får ta. Eller? Det har vi väl. Men vi har massa grejer att göra idag. Okej, man bara dricker eller? Slurplar. Okej. Skål. Skål. Lemon cream. Åh fy fan. Gillar du det? Nej. Åh fy fan! Vad äckligt. Syntetisk limekål. Alltså medicin. Det smakar, ni vet, hostmedicin när man var liten. Som skulle... Jag drack alltid lakrits hos medicin. Fy vad äckligt. En gång stängde jag in mig på toaletten och drack upp hela flaskan. Va? För att det var så jävla gott. Du är sjuk. Okej, vad har vi mer? Åh nej. Intressant. Då kan ni ta och skölja ner det med det här saltvattnet från South of France. Wow! Saltvatten? Men gud vad lyxigt. Är det liksom elektrolyter och grejer då? Ja, nu är det viktigt när ni öppnar den här. Ni ska få en liten instruktion. Okej. Man bara gör så. Ja, och håll för. Ja, men vänta nu Rebecka. Nej, så gud, håller jag var du så för. peppad. Förlåt. Håller du för, så vänder du på den och så på den andra sidan så sen ska du skjuta in den i munnen. Oj. Det här är ett salt. Men gud, ska jag göra det? Jag öppnar den helt fel. Men vadå, alltså, ska jag shotta av den? Kör av den och så sätter du fingret på den. Varför får jag inte av den? Varför får jag inte av den? Jag får inte av den. Okej, här är en till glasbit. Varför har de glas där? Jag gör mig jätteoroad. Så. Till mina ampuller brukar jag ha en grej. Vad är det för grej? Ja, men så här, jag bara så. Okej. Jo men då har jag en maskin som gör det åt mig. Nej. Men jag får inte av den. Ta en sak taget nu. Ska du dricka först? Ja. Okej. Har du vänt på den? Ja. Och så bara Och så ska rätt in va? Rätt in. Ja, du släpper där så att smakar äckligt. Saltvatten liksom. Åh fy fan vad äckligt. Nu Och måste vi du har hjälpa mig. kallsup. Hjälp mig. Okej, är du med? Gapa stort. Men vad är det för underbälte? Alltså verkligen. Du med? Upp, gör så här. Där har du. Ja. Au, jag skar mig. Men fy vad äckligt. Det är som en jävla kallsup ju. När har du skurit det? Varför har de glas? Det är ju något med glaset du vet. Det bevarar ju allt. Ja, man får inte ha det i plast. Okej. Åh gud, nu är vi så... Nej men alltså jag är så nyttig nu. Men varför alltså, är det där sallad resten av saltvattnet? livet? Det är salterna. Men sallad resten av livet. Ja, jag känner så. Jag tror inte vi behöver en sallad efter det här. Nej, vi kan Alltså, så. Och jag har en fråga. Mm. Eftersom att du inte dricker vatten, jag var tvungen att tänka efter. Så kanske det är jättebra med salt. Jag tror det är skitbra. Alltså det är, jag vill återfuktad så snart. Det är såna jag ska ha istället för att bara dricka lite. Nu får du gå in i den här cold plungen. Jag ska jag göra det nu? Alltså nu är det bra. Okay. Nu går jag in. Emily, vad är känslan nu som infinner sig? Ja, men, alltså lycka. Jag älskar det här. Men alltså det är lite tråkigt att du säger inga problem. Oh my god, du är galen. Oh my god, alltså spritt sprången. Oh my god, är det kallt? Berätta allt, berätta Ja, allt. det är ju iskallt. Alltså det är som en...
Oj, vad hon andas. Okej, ta djupa andetag. Wow, alltså vet du vad? Du är så fucking cool just nu. Beginner eller ska det vara Nej, jag är ingen beginner. advanced? Efter 3 minuter får man inte vara i längre för att då är det farligt för kroppen. Men vet ni vad det coola är? Det är att först när man går i, då får man ju panik så här. Har du panik nu? Nej, men alltså nu är kroppen i panik. Vad känner du nu då? Vill du gå ut? Nej. Så. Nej. Men vill du gå ut? Är det känslan? Nej, jag är så... I'm a fighter. Jag kan vara kvar. Wow. Men det gör ju ont överallt. Nu domnar fötterna. Åh herregud. Men sen, Alltså, du har när man aldrig kommer ur det, när pulsen går ner nu, då har man aldrig mått bättre. Nej. Alltså aldrig. Nej, aldrig i livet. Alltså det är som att de sjukaste endorfinerna kickar. Oh my god. Alltså du har aldrig varit piggare än du är när du kliver upp. Alltså du är så fucking cool just nu. Tycker du? Alltså så jävla cool. Du bara sitter, nej men alltså det är inga problem. Nej. Alltså det är ju iskallt alltså nu, men nu snart har det domnat bort. Och Så då att är jag det inte ingen känner- panik längre? Nej. Men är det Men panik fortfarande? Nej, nu har ju andetagen gått ner. Nu kan jag ju prata liksom. Okej, men det kunde du ju hela tiden. Du har varit stencool Du hela fattar, tiden. alltså det är bara pannben. Krippa skulle göra det här på landet. Han bara, det är bara pannben. Han tror ju allt är pannben. Liksom. Det har han ju. När jag gick ner och han, efter 1 minut, han bara, det går inte. Alltså det går inte. Jag bara, Vad menar du? Han gick ut efter en han minut? gick ut. Ja. Men jag tänker hur om kan man du inte väl har bara- gått i, då stannar man väl bara, eller? Ja, han klarade det inte. Alltså han bara, kroppen har panik bara. Wow. Men jag tror det handlar om att kunna kontrollera sina andetag. Förstår du? Men du kontrollerade ju ingenting nu, du körde ju bara. Ja. Men alltså det är sjukt. Men det värsta är ju om man rör sig. Alltså så, Är det så? om Ja, man för då sitter still, känner man det. Då svallar ju vattnet runt här liksom. Är det någon Men som kommer har det inte vara koll på min vidrigt att gå? tid eller? Nej, du får bara köra. Ja. Vi kör 5 minuter. Så hjärtat. Livsfarligt. Men då är Men vi ni vet vad klara. det obehagligaste är? Det är att det kommer några bubblor här som är jävligt obehagliga. Är de kalla? Nej men de känns som att det spritter i kroppen på något sätt. Ja, Okej, men men nu har det gått. Ja, alltså. Kissa inte innan Rebecka. Vänta, du ska få handduk. Oh my god. Gör det ont att gå ut? Ja, alltså man är ju herregud. avdomnad. Herregud. Man vet ju inte hur man ska ta sig ut. Alltså det där var det coolaste jag någonsin har sett. Alltså jag är så imponerad. Wow. Jag får i alla fall doppa en fot. Ja, du måste lämna. Alltså det är kallt bara. Alltså. Nej, alltså jag kommer aldrig göra det här. En fot. Alltså vet ni, jag blir typ arg. Varför? Alltså, aldrig Doppa i ner livet. foten bara. Alltså aldrig i livet. Men alltså så. Alltså det är fucking ont. Oh my god. Kramp. Alltså hur gör du det här? Jag måste sluta svära. Alltså jag ber om ursäkt. Men alltså, det gör ju ont. Ja, det gör ont. Nej men jag kommer inte göra det. Nej. Alltså jag vägrar. Alltså ge mig vad som helst att käka. Ge mig ett öga, jag äter upp det. Alltså, Okej. men jag går inte i Då kallbadet. ska ni få se. Alltså, det här har vi på film. Så att det då ska blir... jag äta ögon. Det ska bli något litet öga till dessert för dig Nej, sen. alltså vet ni vad? Jag känner verkligen att det är en sorg. Att jag inte kan ge er det här. Men alltså, det går inte. Nej, det blir ett Det öga är sen, så så mycket som tar emot. Alltså förstår du hur pigg vi kommer vara efter det här? Du kommer vara det. Jag känner att min lycka har gått ner nu. Ja, för att du inte kunde det här. Synd. Nu ska du få nadd. Hur Så säger kanske du? det går upp igen då. Ja, vi ses snart. So what NAD does is it's like the user manual. It gives your body like the little push, and then all of a sudden the mitochondria release the youthful DNA, and then you repair all your cells with younger DNA, so you get younger. Wow. There's also many ways to do NAD. So we have it here as an intramuscular shot, but you could also do it as IV, or you could do it subcutaneously. Some people do nasal spray. The most effective technically is intravenous, just because you're bypassing all the systems, go straight to the bloodstream. The next most effective is intramuscular, like what we're going to do today, and the least is orally. Okay. Because anything you take by mouth, you know, you light it on fire with your metabolism, Yeah, whatever's left flush it out. over. Yeah. So intramuscularly is very effective. I would say twice a week. Oh wow. And for how long? Like what do you You'll feel the difference. You'll feel you when, do? Yeah, after 2 weeks? you'll feel it. You'll feel Like it. after one time? Really? In August, I started doing it once or twice a week, and then I did DNA testing in November. I am half my age. No fucking Wow. way. So Did you I'm- do that test before too? Or did you, it's Well, just...
I didn't do it before. However, I feel the difference. I see the difference. So you see the difference too? Like you see it on your skin and... Yeah. And also energy. I was like a quad shot in the morning of espresso. Yeah, and then that's by me. 2 p.m. I was like, I need another. Yeah. I just had a little bit. And now I'm down to like double espresso in the morning or sometimes a single. Wow. Maybe a matcha at 2 o'clock. And that's it. Like I'm not dependent on so much caffeine. Can you do this at home? Because I saw when I Googled it that some people do that. You can. Yeah. You need someone who's going to prescribe it to you, or you could. Yeah. I wouldn't say like go on the internet and find it because I don't. Yeah. You're like go to the dark web. right. And then you should do it twice a week. Once or twice a week. Yeah. And for how long? Like all your life, or is it just? For as long as you want to be young. Oh, so you can every day. Once you feel a certain way, you can do more maintenance where you don't need to do it as often or as much. But and can I combine to do it like this and then eat pills? Sure, the pills are not that effective. You might get like 8 to 12% of whatever they say. Okay. It's still better than 0. Yeah. But it's not. What about the nose spray? So because it's through your mucous membranes, it's pretty effective. Okay. So if you're needle shy, it's yeah. Wow. What can man köpa sånt? Where do you buy that? Again, you'd have to go through Oh, so that's prescribed too. Yeah. Okay, cool. Do you like to do it on the butt? I prefer the butt. Is it better here or it doesn't matter? Okay, but then take it here. So if I do 1 shot, will I look younger? It takes a little bit. Because I'm not patient. But I see a difference. Like, so once you feel this afterwards, you might feel for a few minutes like buzz. Yeah. Wow. A good one. A good one. I'm gonna start when I come back from my traveling, and I'm gonna start doing it once a week and see what happens. Yes. Yeah. You'll see and you'll feel a difference. Fun. Wow. Jag är lite spruträdd. Är du? Ja, lite. Ska jag hålla dig i handen? Typ, eller lite så. Okej, men det kommer gå jättebra. Du är så duktig. Du gjorde kallbad idag. Oj, sorry. Så slappna av nu. Gud vad bra att du nöp mig där. Ser du? Det gjorde mycket ondare än det andra. Såg ni vad jag gjorde? Alltså sånt jävla proffs. Wow, that's it. Now I'm younger. Younger? Säger man så? Younger. Fel uttal. We're trying. Thank you so much. Thank you so much. Oh, I can see it in your face. Du ser redan. Alltså jag är yngre. Oh my god, you look so young. Right. Hälften av... Men gud, I'm 15. Emily, vi är yngre, fräschare, våra insidor bara sparkles. Ja, alltså min kropp jobbar så mycket nu. För den håller på att föryngra sig så mycket och glowet håller på att dyka upp. Ja, alltså ni ser ju, vi ser otroliga ut. Ja. Vad var din bästa? Alltså min favoritbehandling, stamceller. Jag kommer åka hem, jag har köpt stamcellskräm, alltså stamcellerna ska in i mitt ansikte. Och NAD. Ja, sprutan. Alltså jag har inte känt mig yngre än, men jag kommer känna, jag vet det. Någonting jag har tagit med mig från det här avsnittet är att jag vill köra Oxygen Chamber mer. Alltså det skulle jag vilja få in lite mer. Jag vill verkligen få in cryo, alltså kylen som vi gick in i, för jag mådde toppen efteråt. Alltså, kommer aldrig göra det. Och sen så vill jag börja göra sprutan. Ja. Alltså, för det lät otroligt. Jag vet, man vill ju bara halvera sin ålder där. Ja. Alltså så roliga grejer tycker jag. Ja, verkligen. Men jag vill testa mer beauty sen. Me too. Ja, det får vi göra. Ja. Hoppas ni tyckte det var roligt att hänga med oss på de här beautybehandlingarna. Ses i nästa avsnitt. Hejdå! Den här behandlingen vi ska göra kostar 10 000 kronor. Sake is not for consumption. Kan du slicka lite på det? Vi ska alltså steama våra vaginor. Ja. Nej men nu är det så varmt. Nej men gud, vänta lite. Känner du inte? Aj. Alltså varför har du lurat med mig på det här, Emily? Hur sjukt att vattnet blir sådär av fötterna. Kom ihåg att det här är ert tecken. Att starta det där bolaget som du har drömt om tillsammans med Visma SPCS.